Min mamma dog för 10 år sedan. Hon brukar säga att även ensamma stjärnor utstrålar värme. Tror du på kärlek? Du som snackar så vitt och berättar om att du skulle bli ljudtekniker. Vad händer med det? Jo, du fortsätter jobba på macken. Det är vad du gör. Presentera vår nykomling här, Susanne Eriksson. Välkommen hit som ny teleförsäljare. Hatar du en del av den här arbetslösa massan? Så. Kan det inte vara skönt att tjäna lite pengar, lite cash? Ja, vi ser ju jävla bra du trivs på din butik där du slavar.